Jag läser teknisk matematik på LTH. Var via universitetets karriärportal där Advenica hade lagt ut en annons som att de sökte exjobb. Det var när jag själv letade exjobb då, så hittade jag det där. Det handlar om homomorfisk kryptering. Och det är en typ av kryptering som gör att man kan utföra operationer på krypterad data. Så istället för att behöva dekryptera den för att ändra någonting, så kan man direkt utföra operationen på det krypterade datat. Vilket ju då gör att den är mer skyddad om man behöver utföra beräkningar på den. Jo, det är väldigt kul. Jag tycker det är intressant med cybersäkerhet, så det är roligt att få komma in på det området via Advenica. Och jag känner mig väldigt välkomnad här som exjobbare. Det känns som Advenica tar hand om sina exjobbare.